För under 70 000 år har vi män styrt och ställt och pissat och stoppat ner flaggor i olika jordhögar och säga att det är våran och snott pengar och våldtaget och sådär. Det har ett pris. Och att vi har hållit på det ett sättet. Kollektivt ja, faktiskt. Pris. Ett kollektivt. Ja, det har det faktiskt. Men, och det kan man inte förbise, tänker jag. Och jag tänker att det här är en av de små priserna vi måste betala för att vi har hållit på det här sättet. Men det där är ju det som legitimerar rasism och sexism i förlängningen. För att jag menar, om du plötsligen säger så här, den hudfärgen får säga det och den hudfärgen får säga det, men inte den. Då, nej, men just då kommer en motreaktion. Ja, men just nu är det faktiskt lite så att det här är som ett paradigmskifte. Det här är första gången någonsin som det är tvärtom. Det börjar lite bli tvärtom liksom, så här, att vi ska hålla lite käften. Alltså, man vad tänker... pratar du om? Ja, men det är ju så.